Man kan väl säga att det började som så att jag hade väl väldigt mycket synpunkter inom försvarspolitiken. För 8-9 år sedan hände ganska mycket då, som vi kommer se här i bildspelet också. Och det var inte alltid helt populärt i Försvarsmakten att man berättade vad man hade för synpunkter, att man upplevde att det fanns en annan verklighet än den som var fastställd, att det var den verkligheten som gällde. Och att man hade synpunkter på försvarspolitiken och var ute och yttrade sig då. Jag hade väl fått lite grann då på näsan några gånger att jag hade uttryckt mig, så att jag startade då den här bloggen Wise Men's Wisdoms 2007. Och mycket av anledningen bakom det var väl egentligen att jag ville komma ut och uttrycka vad jag tyckte och sen bara stöta och blöta argument, för jag kände inte igen mig i den beskrivning som var av försvaret och den verklighetsbeskrivning som försvarspolitiken medgav. Så att jag drog igång det här och ville väl egentligen bara få lite motargument och lite mothugg och sånt där. Sen så växte det ju bortom kontroll, höll jag på att säga. Och så står jag här idag. Och idag så är det helt accepterat. Jag har inga problem med att vara offentlig och prata så länge jag gör det som privatperson och inte företrädare för Försvarsmakten. Så jag pratar för Försvarsmakten, då pratar jag på ett helt annat sätt än vad jag kommer prata nu då. Och det är en intressant liksom, transformation som har varit då sedan 2007 till 2013 i december, när det här antimilitaristiska, som det kallas då, nätverket OFOG bestämde sig för att jag hade fått för stort inflytande i försvarspolitiken och därför skulle avslöja vem jag var. Men det jag ska prata om, som jag fick av Mats då, det är ju svensk nedrustning och rysk upprustning. Och som min företrädare sa, omrustning var också ett ord man skulle kunna använda. Jag kommer att dela upp det här då, så att vi börjar med Sverige och sen så går vi och tittar på Ryssland och sen så lägger vi ihop det där lite grann och ser hur trenderna ser ut. Och börja med att titta på det svenska försvarets utveckling då, 91 till 2015. Så den där kurvan beskriver väl ungefär hur det har gått då. Vi kan ta avstamp i det som Carl pratade om ganska mycket, nämligen historiens lyckliga slut 1989 respektive 1991. Boris Jeltsin tackar Mikhail Gorbachev för visat intresse. Nu tar vi över här och vi behöver inte dina tjänster längre, utan nu fortsätter jag och driver Ryssland. Och någonstans här inträffar också en slags identitetskris för svensk försvarspolitik. Vad ska vi göra sen med försvaret? Det blir den här pendeln då, som slår över från att bara ha varit ett nationellt existensförsvar egentligen, till att vi ska göra någonting annat mer. Vi börjar prata internationella insatser på ett helt annat sätt än vad vi gjort tidigare. Tidigare har vi varit på Cypern, vi har varit i Sinai. Vi har, precis när det här påbörjas, då har vi börjat sända ner förband till Balkan också. Och det här är någonting då som man bara märker mer och mer, att ekonomin kan frigöras i och med att vi inte har ett yttre hot. Och sen så har vi då en möjlighet att manifestera vår egen vilja internationellt med militära insatser. Ulf Henriksson, som var bataljonschef för den första Bosnienbataljonen, han berättade att Carl Bildt hade berättat för honom då efter att de hade kommit hem att det här var våran inträdesbiljett in i EU. Det hade varit, i och för sig varit kul att verifiera den med Carl innan han gick. Men det där märker man sen allt eftersom insatsen har fortsatt under 20 års tid. Jag var själv med under Libyeninsatsen 2011. Och den skapade ju väldigt mycket goodwill för Sverige i NATO och i Europa. Och Fredrik Reinfeldt fick ju hålla inledningstalet på NATOs stora toppmöte 2012. Vi hade ett antal försvarsbeslut under den här perioden. Vi ska ha ett nytt nu då, 2015. Men 1992, så det försvarsbeslutet som var då under regeringen, det gick in med att ha minus 12 miljarder som hade skickats med då från 1987. Det vill säga att man hade helt enkelt övertraserat ambitionerna gentemot vad det fanns ekonomiska medel till. Och det där är någonting som går igen sen hela vägen. 1996 kommer nästa försvarsbeslut under S-regeringen. Man pratade om ett anpassningsförsvar. Här är Ryssland fortfarande en osäkerhetsfaktor. Vi har haft då kuppen mot Gorbachev. Sen har vi då Jeltsin beskjuter Vita huset i Moskva 1993. Vi har Tjetjenienkriget 94. Vi har kärnvapen som eventuellt befinner sig på drift. Ingen vet alls hur liksom Ryssland kommer att te sig i framtiden. Man pratar då i alla fall om att man ska ta ett anpassningsförsvar och sänka beredskapen i Sverige. Man ska ta och styra om pengar från försvaret. 4 miljarder går man in redan från början och säger att det här ska styras om. Thage G. Peterson förhandlar direkt med Torbjörn Fälldin om det här då, centerledaren.
Och sen så har man då en försvarsberedning som tittar på alltihopa och kommer fram till lite olika idéer. Och man påbörjar också lägga ner det civila försvaret, för Sverige är på väg in i den europeiska gemenskapen. Vi ska kunna trygga vår handel, vår livsmedelsförsörjning och så vidare med de andra europeiska staterna. Sen kommer vi till 2000. Då har vi haft Balkan med oss hela 90-talet. Internationella insatser, sönderfallande stater, inbördeskrig och sånt där. Det är det som tros vara framtiden. Vi behöver inte försvara Sverige alls på samma sätt längre. Utan nu börjar vi prata om att vi ska ha ett års mobiliseringstid på försvaret. Vi lägger ner ännu mycket mer. Och vi ska satsa istället på att upprätthålla vår territoriella integritet. Det ska räcka. 2004 kommer sen nästa försvarsbeslut. Jo, man kan säga att 2000 så var det också så att det var ett antal miljarder som skulle hämtas hem redan från början. Så, innan man liksom hade bestämt vad vi skulle ha försvaret till. 2004 kommer nästa, där ger man Försvarsmakten uppgift att utreda fyra olika ambitionsnivåer, plus 3 miljarder, plus minus 0, minus 3, minus 6 miljarder. Här är det absolut inte längre intressant med nationellt försvar. 2000 har man sagt att vi kan absolut inte lämna Gotland. Gotland är bland det viktigaste vi har efter Stockholm. Vi måste ha militär närvaro där. 2004 var inte Gotland en faktor längre. Vi tar bort allting från Gotland, utom hemvärnet. Och vi lägger också ner det civila försvaret i princip helt och hållet. Och sen då, det kan man säga att återigen så hade man felbedömt vad det skulle kosta att lägga ner försvar. Så att det man trodde att man hade tagit höjd för 2000, det kom surt efter redan 2001-2002. Man hade ett ekonomiskt underskott som var väldigt kraftfullt. Så att även om man skulle förstärkt upp med plus 3 miljarder, så säger Försvarsmakten att det kommer innebära stora nedläggningar inom försvaret. Nu blev nivån minus 3. 2009 så kommer då det senaste försvarsbeslutet, som egentligen är en inriktningsproposition. Det vill säga att man tar den organisation man har 2004, som är bara inriktad för internationella insatser, och säger att nu ska vi försvara Sverige med det här också. Och utifrån de övervägarna som gjordes 2004 så att vi behöver inte försvara Sverige med någonting av det här. Vi lägger förbanden, eller vi behåller de förband som ligger på de här platserna för att de har bättre övningsförutsättningar och bättre förmåga eller bättre möjligheter att komma iväg ut i världen på internationella insatser. Och sen 2009 så blir det en helt annan uppgift. Så här såg försvaret ut 1994. Längst till vänster där alla flygvapenförband. I mitten så har vi marinförbanden och sen till höger har vi då arméförbanden. Och så här såg det ut 2013. Så det är en ganska markant skillnad om man tittar i antalet lokaliseringsorter. Och framförallt så har det blivit ett väldigt stort glapp här i norra Sverige. Om man säger norra Sverige norr om Stockholm. Och allvarligast är väl egentligen det. Tomheten på Visby, det enda som finns där är då den tillfälliga flygplatsen för militärt bruk och sen hemvärnet. Och i siffror, 1994 till 2014, så ser man att det är ganska kraftfulla förändringar i antalet förband. Och det som jag inte har lagt in här, det är antalet personer i krigsorganisationen. Men det var 850 000 1989. Och nu så har vi snart kanske kommit upp då i 50 000, vilket är då 5% av det. De tidigare krigsorganisationen. Samtidigt så, det här har gått ner, så ser vi att längst ner in då som referens, officerslönen har stigit, bara för att visa på att de här fasta kostnaderna, overheaden, den har ju hela tiden krupit upp. Medan då verksamheten har fått bli det här allt mindre utrymmet längst upp i försvarsbudgeten. Och försvarsbudgeten har ungefär varit den samma hela vägen. Och först nu med det här försvarsbeslutet så kanske vi börjar höja upp den så att det liksom, kurvan svänger uppåt. Men det ger inte speciellt mycket effekt, utan det är fortfarande så att det handlar om att försöka behålla så pass mycket som möjligt av den organisation som redan finns. Hur hamnar vi då här? Jag skrev en uppsats på kandidatnivå i våras. Finns tillgänglig på nätet om ni vill läsa den, som heter då Drivkrafterna bakom den svenska försvarsreformen 1994 till 2004, vilket är då de tre stora besluten. Och det jag kommer fram till då, det är just ekonomiska drivkrafter och sen att vi vill göra någonting med försvaret internationellt, använda det till som ett redskap egentligen att bygga en bas för svensk politik. Ofta är det så att man har satt den ekonomiska ramen för försvaret, vad det får kosta, innan försvarsberedningen har börjat jobba. Försvarsberedningen är i grund och botten så är det en jättebra konstruktion när de
går in och tittar om man politiskt förankrar vad vi ska använda försvaret till, vad vi ska ha vår säkerhetspolitik till. Men ofta sitter den här ekonomiska ramen redan innan, den finns med i uppdraget till försvarsberedningen eller till de enskilda ledamöterna i försvarsberedningen. De har liksom sina mandat. Deras huvuduppgift är egentligen att komma överens om vad ska vi uppnå med försvarspolitiken. Och det är viktigt för att försvaret är så pass fundamental del av det svenska samhället och det svenska styret egentligen. Så här behövs ju en bred enighet på samma sätt som vi hade under andra världskriget. Tyvärr är det ju så att det gör ju att man tar med sig vissa förbehåll in vad man skulle kunna tänkas vilja se för utveckling i omvärlden också. Tittar man på försvarsberedningsrapporterna så står en hel del klokheter där. Det är lätt att hålla med alltihop och det är det det syftar till. Alla ord är egentligen lagda på sånt sätt så att alla ska kunna tolka in sin egen verklighet i det. Överskådlig framtid, ett begrepp som ofta används då. Och överskådlig framtid för mig är en sak, för Hugo är en annan sak och så vidare. Det är så det ska kunna appliceras då. Och det finns ingen spårbarhet heller i rapporten. Om man tittar i en vetenskaplig rapport så kan man ju se vilka källor har det här kommit ifrån. Varifrån kommer det här påståendet? Så det finns ju ingenting sånt du kan slå upp i en försvarsberedningsrapport. Sen har vi då det här återigen, då, vad ska vi ha försvaret till? Och det är väl fortfarande lite oklart. Vissa tycker fortfarande att vi använder det bäst utomlands. Vissa tycker vi använder det bäst hemma i Sverige. På vilket sätt ska vi använda det hemma i Sverige? Den här strategiska tanken är väl inte helt riktigt förmedlad och förankrad skulle jag vilja säga, även om man uttrycker det i försvarsberedningsrapporter. Och sen har vi då det stora problemet i rapporterna. Det är att när man sätter upp indikatorer att ja, ser vi att det här händer så betyder det följande. Då ska vi agera på det här sättet. Eller eftersom nu Ryssland inte har kvar några landstigningsfartyg i Östersjön så kommer det ta så många år innan man kan återta den förmågan. Vi gör oss den möjligheten att andas ut och använda våra pengar inom försvarsområdet till något helt annat politiskt område. Så vi behöver inte bekymra oss. Men när Ryssland helt plötsligt då börjar få landstigningsfartyg igen, borde det inte gå åt andra hållet? Det finns många sådana här indikatorer man kan peka på i försvarsberedningsrapporter där kanske det kaukasiska lakmustestet som det kallas då, Georgienkriget, det är väl en av de största och mest tydliga när man säger att så som Ryssland kommer att eller behandlar sina för detta sina grannländer, de för detta Sovjetrepublikerna, så kommer man liksom att behandla andra nationer också. Det är en indikator på Rysslands väg som man väljer att gå. 2007, 2008, Georgienkriget. Sverige tryckte på snosknappen, det hände inte speciellt mycket. Vi hade ett försvarsbeslut där det liksom inte blev någon egentlig effekt. Det här tycker jag också är rätt intressant. Ni kommer säkert ihåg ÖB:s det här uttalandet till Mikael Holmström nyåret 2012-2013. Där han sitter tillsammans på en resa upp då till Kiruna. Ni kan ju fråga Mikael Holmström sen i eftermiddag om hur det egentligen gick till. Det finns många olika varianter på det där, men han är ju trots allt den som vet. Och jag uttrycker här att ja, vi kan försvara oss i en vecka på en plats mot ett väldigt begränsat angrepp under förutsättning att vi har mobiliserat. Mobiliseringstiden för det svenska försvaret är upp till 6 månader i försvarsbeslutet 2009. Det är liksom försvaret här och nu. Sen ska man kunna, om man har höjt beredskapen innan, så ska man kunna komma på plats betydligt tidigare. Men det får ju han väldigt, väldigt mycket kritik för och blir till och med anmäld till åklagare för att han har röjt statshemligheter. Backar vi tillbaka till Försvarsmaktens underlag inför försvarsbeslutet 2004. Nu har jag bara tagit lite utsnitt här. Där man konstaterar liksom att saker och ting vi bör känna igen nu, kapaciteten att hävda territoriell integritet reduceras. Det är ju vår incidentberedskap och förmågan att jaga ubåtar som vi har sett nu under hösten. Verka över ytan reduceras väsentligt. Att möta en uppkommen kris och samtidigt genomföra internationella insatser. Vi pratar liksom att det händer saker i Östersjön. Vi skickar iväg Nordic Battle Group samtidigt, som är då våra mest övade och utrustade förband. Det innebär en stor risktagning. Möta ett väpnat angrepp reduceras i mycket stor omfattning. Det kanske känns igen också. Och sen att vi skjuter återigen då materiell förnyelse. Vi lever hela tiden på ett materiellt arv. Att vi skjuter det här på framtiden för att spara pengar då, kortsiktigt. Och vi avvecklar ett antal moderna förband. Och konsekvensen blir ju precis det som ÖB säger 2012. Och det här var då meddelat
redan 2004 och blev det alternativet som valdes. Tittar vi då istället på Ryssland, den ryska försvarsreformen. Jag har valt ut två stycken bilder här. Den ena är den materiella förnyelsen i form av det här nya attackflygplanet. Förnya den konventionella ryska krigsmakten som är den som har varit enormt eftersatt. Det här flygplanet är väldigt kapabelt, men som tur är så än så länge så är de inte kapabla nog att hantera riktigt allt vad det klarar av. Sen har vi då ryggraden i de ryska väpnade styrkorna, nämligen kärnvapentriaden, där den här delen då är det ubåtsbaserade anslagsförmågan, den som hela tiden ska gömma sig och kunna slå tillbaka om Ryssland blir anfallet med kärnvapen. I Ryssland tog man väldigt hårt på hur det såg ut under Irakkriget. Man såg hur USA och västländer totalt kunde pulverisera det irakiska försvaret och framförallt luftförsvaret med bara konventionella vapen. Och det irakiska luftförsvaret, det var en spegelbild egentligen av det sovjetiska. Så man insåg att vi är ju rökta om det här skulle drabba oss. Vi måste göra någonting på sikt. Men det enda vi kan möta det här med, det är ju kärnvapen. Så kärnvapen var det enda som man liksom verkligen såg till att lägga pengar på under alla krisåren då på 90-talet. För så här såg det ut då 90-talet i Ryssland. Rostiga fartyg som ligger där någonstans. Ubåt. Så här såg det ut i Baltikum i de för detta sovjetiska hamnarna med då fregatter som stod på botten. Man tyckte de låg lite djupt i vattnet. Sen så när vi hade då underrättelsepersonal på plats så kunde man ju konstatera att de stod ju faktiskt på botten i hamnen. De var inte bara de var tungt lastade. Vi har beskjutningen av Vita huset 1993 när Boris Jeltsin blev lite osams med vicepresidenten. Sen har vi då två gånger Grozny, Tjetjenien. Karl berättade ju om två ryska förbanden som går i strid mot varandra olyckligtvis inne i Grozny. Och det där är bara ett exempel på det totala ryska militära haveriet 1994. Och samma sak då 2000. Att det går inte speciellt mycket bättre då, men det går bättre. Men den ryska krigsmakten underpresterar kraftfullt och det här smärtar djupt och man inser att vi måste göra någonting åt det här. Samtidigt har man vissa stunder där man rycker upp sig lite grann. Sen har vi då trendbrottet som blir med Vladimir Putin när han tillträdde som premiärminister 1999. Och bland det första som händer är ju då Rysslands krig i Tjetjenien igen som höjer upp honom till en väldigt kraftfull och populär figur. Han blir president mindre än ett år senare. Den svenska försvarsberedningen i all sin vishet 2003 konstaterar att det här är ju faktiskt bra. Det här blir ju mer förutsägbart när vi har en sån här president. Och han verkar ju gå och göra affärer med dessutom, tycker George Bush. Som säger att han har tittat Vladimir Putin djupt i ögonen och såg att this is a man we can do business with. Ungefär. Då står det fortfarande 2003 där. Utan det skulle stå 2007. Georgien. Året innan då så formulerar man det här lackmustestet och man säger då till exempel också att hur Ryssland agerar med internationella avtal och så vidare, det är också en indikator på hur framtiden ska te sig. Där man bedömer då att CFE-avtalet, det är Treaty on Conventional Forces in Europe, som begränsar konventionella styrkor i Europa. Det vill säga att NATO skulle få ha max ett visst antal stridsvagnar, flygplan, soldater. Och sen samma sak för Warszawapakten. Formulerades 1990, ratificerades 1992 av då västländer och sen så arvtagarna till Warszawapakten. Där säger man då 2007 att det här är centralt för Europas säkerhet. Och det man inte säger det är att Ryssland då har suspenderat det här 4 månader innan rapporten kommer. Så säger man att nu suspenderar vi det här. Det är 150 dagars varsel på det. Och sen så såg ni kanske nu i veckan så sa Ryssland att vi har inget intresse av att förhandla fram ett nytt sånt här. För oss i Sverige har det här varit väldigt väsentligt. För det styr nämligen hur mycket styrkor Ryssland får ha uppe i på nordflanken då. Uppe på Kolahalvön och sen öster om Baltikum. Så det har ju varit väldigt centralt för oss. Men ja, det hoppar man helt enkelt över då. Så att i rapporten som kommer 2008 inför försvarsbeslutet 2009,
Då har man helt tagit bort alla ordalyser om CFE-avtalet. Och så här har då den ryska försvarsbudgeten sett ut. Nu är inte Sovjet med här, men Sovjet var ju liksom här uppe. Men det var å andra sidan ett betydligt större land. Man hade betydligt större aspirationer eller ambitioner. Och sen så då har det ju gått ner tills det då vänder någonstans här. Och sen har vi då effekten av oljepriserna, stigande oljepriserna. Och man kan lägga mer och mer på försvaret. Och sen så har man då den ryska militärreformen som startar här 2008. Och sen drar det iväg och så fortsätter det upp så här då, är planen. Och för närvarande så ligger man någonstans runt 4% av BNP på den militära sidan. Men sen finns det ju en rad kraftministerier och sånt också i Ryssland som vi i Sverige skulle räkna som militära utgifter egentligen. Till exempel inrikestrupperna som också är väldigt stor del. De har stridsfordon och de har 100 000 minst soldater då. Så att då får man lägga på ytterligare kanske 1%. Och ser man som andel av statsbudgeten så det är enorma pengar man lägger ut. Man ligger nu någonstans runt 18% och ska upp då till 25% mot slutet av 10-talet. Och det här är ju ett land som har enorma ekonomiska problem. Och det är inte på grund av sanktioner utan det är framförallt på grund av att man är så beroende av kolväten då för sin BNP. Att sälja gas och olja. Att man inte har lyckats differentiera ekonomin under 90-talet från de här sakerna till att tillverka någonting som är mer gångbart på den internationella marknaden. Utan man säljer ju fortfarande mest råvaror, inte förädlade produkter. När köpte ni senast någonting det stod Made in Russia på? Förutom att ni tankade en bil eller något. Ja, precis. Den är ju i och för sig lite förädlad. Ja, det har du helt rätt i. Glas sålde man rätt mycket då, redan under Sovjettiden. Och även tror Östtyskland sålde en hel del glas till IKEA. Men det är tyvärr inte någonting som man kan basera hela ekonomin på. Vad bäst på glas är det. Och frågan är ju då, vad vill man komma med det här? Det här är en försvarsreform som ska vara klar i första steget, 2020. Då ska 70% av de ryska väpnade styrkorna, då ska de ha modern materiel och vara välutrustade, välutbildade. Sen går nästa steg till 2030. Och sen så har vi ytterligare ett steg då som går till 2050. Men var vill man ta sig någonstans med det här? Ja, det finns ju de ryska militära doktrinerna där man talar om hur den ryska militären ska kunna användas då som ett redskap för att uppnå andra politiska syften. Det finns en arktisk strategi till exempel då från 2000 som talar om Rysslands intressen i Arktis. Problemet med den ryska ekonomin är att den tar ju slut någonstans där på 2020-2030-talet i form av gas och olja om man inte börjar få fram nya sådana källor. Det finns ju förmodligen stora reserver under Sibirien. Det finns det också uppe i Arktis. Så på något sätt så känns det som att man börjar ta höjd för det här. Men det kan ju säkert Carolina svara bättre på. Men det finns en uttalad och genomförd målsättning att förbättra de ryska militära styrkorna väldigt mycket. Och när vi då någonstans här 2008, 2009, 2010 skrattade åt det här. Ja, men de har ju försökt förbättra sina militära styrkor tidigare. Så det kommer ju inte lyckas det här. Men allt det som man har lovat här, det har man också genomfört. Så att det är bara konstaterat att de har framgång i sin militärreform. Och tittar man då och jämför Grozny 94 när ryska förband bekämpar andra ryska förband. Och sen tittar man på hur ryska förband uppträdde på Krim för ett år sedan. Så det är ju milsvid skillnad. Det som slog mig när jag tittade på tv-bilderna då från Krim, det var att det här var ju professionella soldater. De var hela, de var rena och funktionsdugliga som man brukar säga i försvarsmakten. Men de var ju liksom, de uppträdde som soldater, de förde sig, de hade självsäkerhet, de var bra utrustade. Så det var imponerande att se faktiskt. Sen har vi då det andra lackmustestet som då var just för ett år sedan. Och den här är väl också ett utslag av den ryska militärreformen från 2010 där man säger att vi ska trygga ryssars liv och leverne även utanför Rysslands gränser. Och det var ju det man sa att man skulle göra då på Krim. Att ta hand om de här stackars ryssarna som hade blivit akterseglade där i Sovjetunionens upplösning i Minsk 1991. Och som hamnade då på fel sida en gräns.
och som nu skulle då bli riskera förtryck under nazister från Kiev och så vidare. Och det har inte varit någon positiv utveckling. Man kan säga att det där var en väckarklocka till för oss. Om vi inte hade vaknat 2008 så skulle vi ha vaknat då. Då tänker man att här borde ju någonstans den svenska försvarspolitiken och säkerhetspolitiken inse att nu måste vi börja accelerera och agera kraftfullt här. För det börjar hända väldigt mycket saker. Och det som är oroande det är att tittar man på den ryska försvarsreformen, det som man har som fokusområden 2015 och framåt, så två av de områdena är ju så att de berör oss. Vi har Arktisområdet här och sen har vi Kaliningradområdet här. Och Östersjön står för, nu kommer jag inte ihåg exakt hur stor andel det är av den ryska BNP som åker igenom Östersjön, antingen under eller också på köl. Men det är ju, vi menar att det är om det är 40% eller någonting sådär, men det är alltså väldigt mycket. Och det gör också att Öresund har ju samma status som handelspassage som Suezkanalen enligt amerikanska myndigheten. Ja, enligt USA i alla fall. Då. Och vi kanske inte tänker på det här, att Öresund är så pass viktigt, men så pass mycket av den ryska oljan och gasen passerar ut då genom Östersjön. Så det är ju jätteviktigt för dem. Det är ju deras fönster västerut egentligen. I övrigt så har man ju bara hamnar uppe i Barentsområdet då. Och Arktisområdet är väldigt viktigt för Ryssland också av den anledningen att ska det någon gång skjutas kärnvapenrobotar mellan det här landet och det där landet så kommer inte de åka så här. Det blir nämligen en mycket längre väg än att åka över Polen. Det märker ni om ni flyger till USA eller någonting sånt där, att man flyger ju alltid över Polen. Det är den kortaste vägen. Vilket gör att ett missilförsvar där, som har varit en stötesten under 00-talet, det hindrar ju inte några ryska robotar att åka till USA. Däremot så hindrar det kanske ryska robotar att åka till London. Och det hindrar iranska robotar från att då ta vägen till Washington. För det passerar också över östra Europa och delar av Sverige. Och framförallt så skulle man kanske kunna tänka sig att USA vill ha såna Aegis-kryssare och jagare i Östersjön. Där de också skulle göra nytta av ett sånt hot. Och det vill Ryssland absolut inte ha. Men vi har ju sett det senaste året i antalet incidenter i Östersjön. Det här är då en karta över var det varit incidenter det senaste året. Och största koncentrationen är ju då i Östersjön. Där NATO och EU har landgränser mot Ryssland. Det är ju den enda platsen egentligen där det finns direkta friktionsytor. Och vi befinner oss då precis i anslutning till det här området. Och vi har dessutom den här strategiska ön i mitten. Som våra elever som har gått då i Moskva på Generalstabsakademin där, de kan ju intyga att den där ön spelar en väldigt väsentlig del i krigsplanläggningen i Ryssland när det gäller saker och ting som ska hända i Europa. Yes. Igår så satt jag och sammanställde den här bara för att få upp en tidslinjal. Nu är det kanske lite svårt att se exakt vad det står här, men här är lite väsentliga händelser. Och den ryska militärförmågan. Nu är det här bara kopplat utifrån den uppfattningen jag har av en trend. Den är inte kopplad exakt till ekonomi, den är inte kopplad exakt till numerär. Man kan säga att det är en liten sammanslagning i form av ambitioner. Men ekonomi, vad man vill göra med försvaret, hur man övar, hur man uppträder och så vidare. Och brytgränsen går någonstans här då i början på 00-talet där det vänder. Jag kan säga att när jag satte incidentberedskap första gången 2004, då hände det i princip ingenting alls. Sista gången jag satt incidentberedskap för ett år sedan lite drygt, då satt jag i flygplanet i 4 timmar direkt från morgonen och klev inte ur på grund av att det var så mycket verksamhet ute i Östersjön. Och ganska intressant verksamhet också. Men det här ser vi till exempel att lämna CFE-avtalet. Vi har Georgienkriget året efter. Militärreformen inleds för att man inser att vi är fortfarande för dåliga. Det gick inte så pass bra i Georgienkriget som vi hade hoppats. Stäng av gasen till Ukraina. Zapad 09, väldigt stor militärövning i Östersjön där man borde verkligen ha reagerat också. Bara, här händer ju saker. Och man simulerar kärnvapenanfall på Warszawa och anfall på de baltiska staterna. Man tar in landstigningsfartyg från Svarta havsflottan som inte är föranmälda till Östersjön. Och det här möter ju då vi i Sverige med en egen beredskapsövning där vi skickar allting vi kommer åt egentligen till Gotland. Jag kommer ihåg den helgen, för då var det verkligen så att när vi åkte hem från jobbet så hade vi packat väskor och sånt där. Så väntar man bara på att telefonen skulle ringa ifall vi skulle behöva åka dit tidigare. Och så fortsätter det
Så där vi hänt mot Sverige, ryska påsken, ny sappad, man drar igång en beredskapsövning på 180 000 man, trots att försvarsberedningen har sagt att ja, Ryssland kan nog bara öva med 25-30 000 man eller någonting sånt där. Så en månad efteråt så är man uppe i 180 000 man. Och så tittar man då på vad som hänt i Sverige under samma period. Så är väl det här kurvan då. Nu fortsätter vi fortfarande neråt, trots att vi vänder kanske nu och får lite mer pengar. Så i min uppfattning att vår försvarsförmåga kommer fortsatt att minska. Eftersom att det som Försvarsmakten har äskat, de här 4 miljarderna, det är egentligen bara livsuppehållande åtgärder på den organisation som finns än idag. Och lägger man ihop det där, nu har jag inte lagt in försvarsberedningsrapporten, men det blir ganska intressant korrelation på vissa händelser. 2008, Georgienkriget, inledde militärformen. Sverige avvecklar ubåtsjakthelikoptrarna. Vi har genomförandegruppen som bestämmer att vi ska inte ha någon luftvärn på våra fartyg och så vidare. Året innan har Anders Borg talat i Almedalen och då har Ryssland precis annonserat att man ska lämna CFE-avtalet. 2009 så har vi också då Sappad och Dagnyövningen som är vår motövning då, när vi inser att oj vad dålig förmåga vi har just nu i det nationella försvaret eftersom vi inte har övat det här på länge och vi har tappat kontrakten med Gotlandsbolag för att föra över materiel dit och så vidare. Så har ju Ryssland då genomfört en del intressanta saker också. Och så fortsätter det. Och det intressanta nu är ju då att vi har ju ett krig i Europa och vi har då en försvarsberedning som konstaterar väldigt bra vad som har hänt. Gör en analys på det, levererar den, men det blir liksom ingen konkret handling i form av ett beslut där man förstärker upp försvaret, utan det är bara, ja, nej. Ni önskar sådär mycket, men ni får det här lilla. Vad kan vi göra, ni gör med det? Ja, vi kan göra det här. Ja, men då vill vi att ni gör det här istället. Och så här ser då det här utspelet ut från regeringen som kom nu här om dagen. Där Försvarsmakten i sitt svar säger att vi behöver 4 miljarder för att bibehålla de förmågorna som ni frågade efter här. Om vi bara ska hålla igång det vi har just nu som vi beslutade 2009 och kan tänka oss att vi ska uppfylla den organisationen lite grann i alla fall. Då behöver vi 4 miljarder per år från och med 2016. Och regeringen säger då, och det säger man då fram till 2019 för så var frågan ställd. Och regeringen säger då 6,2 miljarder får ni 2016 till 2020. Men av de 2 miljarderna så, eller av de 6,2 så försvinner 2 miljarder direkt i omfördelningar så att man tar tillbaka dem i form av höjda hyror, höjda arbetsgivaravgifter och sen är det 300 miljoner som är omfördelning bara liksom inom anslaget. Och det finns tre vägar att välja. Antingen ger man inga pengar alls, då blir det väldigt snabbt förfall. Man ger lite pengar, då blir det en långsam nedgång. Och sen så blir det då att man skickar på mer pengar. Då kan man börja prata om att vi tar tillbaka förmåga och ökar förmåga. Det är väldigt vanligt i den svenska debatten att man begår det här kardinalfelet. Att man pratar om egen förmåga gentemot hur den var tidigare. Och då kan man säga att ja, men vi blir ju bättre. Vi är duktigare på att använda våra flygplan idag än vad vi var tidigare. Våra flygplan idag är ju mer kompetenta än vad de var på 80-talet. Men det är ju egentligen inte intressant. Det som är intressant är att ställa det i relation till den som man har tänkt att man ska kunna försvara sig mot. Och de där kurvorna, hur fula de än är, så talar de i alla fall, uttrycker de i alla fall någonting. Att det blir liksom ingen bra trend. Att vi mäter inte direkt mot en motståndare, utan vi mäter bara mot oss själva i debatten. Och det var vad jag hade tänkt att dra. Jag vet inte, jag hoppas jag höll tiden något sån här i alla fall. Absolut, just in time. Nu har vi, ska vi säga, 20 minuter för frågor. Och själv börjar jag som vanligt. Det allra mest elementära. Hur många läser nu din blogg? Du har 16 som gör det redan, men 16 000? Jag har... Ja, jag har väl 5000 besök om dagen och det är väl, om man säger unika av dem så är det väl 3,5 eller någonting sånt tror jag. Och sen är det väl vissa som går in flera gånger om dagen. Men det har väl varit drygt 1 miljon besök om året.
Sen brukar jag vilja prata om kvalitet på besökare också. Det är alltid intressant. Numera skriver jag även i Expressen varannan söndag. Man kan börja många ända. Men alltså, 8 år i riksdagen för mig handlade om inte det här siffror, skruvar och muttrar, utan om det mentala. Alltså, att vi inte hade samma verklighetsbild, vi som ändå skulle fatta beslut om försvarsbudgetar och omvärldsanalys. Och jag tycker det är fortfarande ett problem, även om man får dunkar i ryggen och har haft rätt hela tiden. Att vi svenskar lever inte med samma varseblivning, med samma uppfattning om det som händer i krig. Krigen runt omkring oss, de vill inte ta till sig detta att det pågår ett antal krig i vårt närområde. Och det är liksom det här mentala problemet, innan vi går in på skruvarna, muttrarna och siffrorna. Vad är det bästa knepet, tycker du, som ju har till yrke inte bara att köra flygplan utan också faktiskt upplysa människor om verkligheten? Vad är det bästa knepet? Du har startat en blogg. Vad kan vi göra allihop? Nej, jag vet inte vilket knep som är bäst, men det enda sättet är ju att prata och resonera om det liksom, och försöka diskutera de här sakerna ute i debatten. Jag kom ju aldrig ut och diskuterade i debattartiklar tidigare. Nu gör jag ju det, för att nu har jag ju skapat mig ett namn på annat sätt. Men det är någonstans där man måste få genomslag. Sen skulle jag vilja säga prata med journalister, för journalisterna är så pass dåligt insatta i försvars- och säkerhetspolitik numera. Det har ju inte varit en fråga under 90-talet. Och jag ser också ett problem att okunskapen finns på den politiska nivån. Många politiker tror att man åker ut och genomför ett förbandsbesök. Man träffar lite soldater, skakar lite hand, äter. Förut åt man guldburkar, nu äter man en påse liksom istället. Och så vet man liksom hur det står till i försvaret. Det gör man inte. Det är liksom bara en yta som man har skrapat lite grann på. Det finns så mycket därunder. Och jag skulle vilja säga att vi har ett konstitutionellt problem där egentligen. För att den information som går från Försvarsmakten om läget i Försvarsmakten, den går till Försvarsdepartementet som sitter då på informationen. Den går inte till Försvarsutskottet som kan liksom verifiera och se vad som händer, fast om vi säger att det ska vara så bred enighet som möjligt. Och skillnaden mellan försvaret och andra politikområden, det är just den här sekretessen som är. Försvarsutskottet, de ledamöterna som hamnar där, de skickas ju dit av sina partier. De rekryteras ju inte för att de har kanske rätt bakgrund och har rätt sekretessgranskning från början. Vilket gör att Försvarsmakten är ju lite skeptisk till att lämna ifrån sig en hel del uppgifter dit. Och man lämnar ifrån sig då material upp till hemlig nivån, inte kvalificerat hemlig utan hemlig, och det är ibland inte ens det. Tittar man på Försvarsmaktens årsredovisning som beskriver läget i Försvarsmakten, då är den kvalificerat hemlig och den går ju då restriktivt till regeringen. Medan då de som ska fatta beslut om vårt framtida försvar har ingen aning. Om man inte vet var man befinner sig idag, hur ska man då veta var man ska ta sig? Den tycker jag är väldigt intressant att borra i, just den frågan. Nu ska vi se. Jag ska ta fram en Sverigekarta. Allt samarbete är av godo, skulle jag vilja säga. Ju mer desto bättre, och speciellt om det inte bara är samarbete utan även att vi konkretiserar och säger att vi lovar varandra olika saker. Sverige hade ett motsvarande samarbete med Finland på 30-talet, men det var inte någonting som vi kände att det var realpolitiskt möjligt att genomföra sen när det väl brann till 1939, utan då det blev en minering på den svenska sidan av Åland. Men att besätta Åland, som vi skulle göra då enligt den här planen, det var ingenting som vi gjorde, för vi ville inte stöta oss med Sovjet, då hade vi stött oss med Tyskland samtidigt, de var ju impact tillsammans. Men tittar man då på om vi tillsammans med Finland skulle bedriva ett gemensamt försvar, så har man väldigt mycket att vinna på det. Det kommer aldrig att ersätta NATO. Men däremot så ger det betydligt större möjlighet, för det skapar svårigheter för ett Ryssland som skulle vilja agera aggressivt. Man har
ett betydligt större territorium att bekymra sig över. Nu kommer Ryssland aldrig vilja göra något aggressivt mot Sverige i grund och botten. Alltså vi är ju, skulle jag säga, ointressanta för Ryssland. Det som är intressant i så fall är de här länderna i grund och botten. Men där utgör vårt territorium här nere framförallt en vital del av den planen. Men man skapar sig en större osäkerhet då i form av Finland om man ska agera i Baltikum också. Det stödjer oss att vi får med oss Finland. Vi har liksom ett större område vi kan placera flygplan nu på. Så jag ser väldigt många fördelar. Plus att vi är så små själva nu så att vi kan inte öva den egna försvarsmakten längre på samma sätt som vi kunde göra tidigare. Ska vi öva den svenska försvarsmakten så måste vi ha någon att öva mot. Då är det väldigt bra att göra det med ett annat land. Finland är ju ungefär samma behov. Så att vi har mycket att vinna. Men det absolut bästa vore ju naturligtvis då att gå med i NATO. För det finns många förmågor vi inte klarar av själva. Till exempel ett robotförsvar. Vårt luftvärn klarar inte av att ta ner några robotar som kommer mot Sverige. Inte ens om vi köper det lite nyare, för vi saknar de sensorerna som behövs för att ta det där när det skjuts upp. Jag skulle vilja ha den. Jag skulle vilja få in lite oberoende intressen i försvarsberedningen också, inte bara de politiska partierna. Det är ju väldigt viktigt att de är med för att få med förankringen. Men sen just det här att det blir liksom ingen spårbarhet, den är inte så transparent. Det finns ju många av de politiker som har suttit i försvarsutskottet som också pratar om att det är liksom A och B-lag, att vi som sitter i utskottet men inte i beredningen, vi går miste om en väldig massa information. Och jag skulle vilja se mera av den typen av hearings som man gör i USA med försvarsmakten och ja, andra liksom underrättelseorgan och så vidare, som ju inte alltid är öppna, men däremot så är det så att de folkvalda får alltid ta del av all information. Så är liksom konstitutionen. Nej, alltså det är ju en liten markering att vi bryr oss om Gotland. Det finns någonting att bygga på för framtiden då. Och sen är det alltid så att om man ska prata operationskonst och riktigt militära saker, så ska man anfalla någonting, då säger man att det ska vara minst 3 gånger så många som försvarar. Ska man göra det dessutom då i form av en landstigning någonting, då ska det vara 6 gånger så många, kan man väl säga. Så att sätter vi dit ett kompani så stoppar vi en bataljon egentligen. Stoppar vi dit 150 så stoppar vi i bästa fall 1000. Och det är alltid viktigast att vara på plats först. Det här att tillföra någonting när det är ett krisläge, innan det har blivit ett krig, så är det väldigt lätt att dra slutsatsen att det här skulle ju kunna eskalera istället, att det tas som aggressivt. Nu är vi snart på den 9 april. För ungefär en månad sedan och 75 år sedan så började försvarsmakten, eller krigsmakten heter det då, och ÖB varnade regeringen för att Tyskland förberedde ett anfall någonstans mot Norden. Och sen så lämnar man då underrättelse om det här ända fram till april. 4 april så gick ÖB till regeringen och sa att jag vill mobilisera, för nu kommer det smälla snart någonstans. Vi vet inte om det är mot oss eller något av grannländerna. Men regeringen ville inte mobilisera för man ansåg att det skulle kunna verka hotfullt och utlösa någonting då från tysk sida. 9 april så anfaller Tyskland, Danmark och Norge. 11 april så mobiliserar Sverige i svårt efterläge. Och det tar man och sätter dit saker och ting redan från början som man nu gör på Gotland, så tar man bort det här liksom osäkerheten för den politiska nivån att man måste fatta ett beslut. Det är bra, men det är fortfarande väldigt lite. Att bibehålla ubåtsjaktförmåga, alltså inte tillföra någon förmåga utan bibehålla den på 2 korvetter till, är ju väsentligt. För det land som inte kan upprätthålla sin territoriella integritet kan man inte säga egentligen har något försvar överhuvudtaget. Det försvar som vi uppvisar i fredstid i form av övningar och att vi kan upprätthålla vår territoriella integritet, det avhåller också en motståndare från att
använda militära maktmedel och utöva påtryckningar mot Sverige eller också i förlängningen genomföra ett anfall. Så det är bra saker, men det är fruktansvärt för lite. Men rent ekonomiskt kommer man kunna att liksom balansera det här? För det är lite pengar man får och man ska upprätthålla... Nej, alltså det är för lite pengar. För tittar man på det här som regeringen ger, så hade ju Försvarsmakten sagt att det här behöver vi till att köpa, ska vi säga, lastbilar, vi behöver köpa skyddsvästar, hjälmar, personlig utrustning, radioapparater, fullständigt grundläggande saker till försvaret. Och min mening är att det här som kallas för basplatta då, som man refererar till, det är ju sånt som allmänheten redan förväntar sig finns i försvaret. Liksom att man ser en ost på längre håll och tänker att ja, det är en fin och solid ost. Sen när man kryper närmare så ser man att det här är en schweizerost, det är ju hål precis överallt. Och så är det lite grann med det här som basplattan. Det här är hålen i osten. Och nu när man då säger att de här pengarna ska vi lägga på sånt som Försvarsmakten inte hade prioriterat, ja, då blir det en mer som får stryka på foten där. Utan det är därför jag menar att den här nedgången i förmåga kommer att fortsätta hela tiden. Jag la ut en länk igår, tror jag, till er också om ett inslag i Radio Gotland som Per Dahl skrev om på Säkerhetsrådets blogg i Svenska Dagbladet. Och det var ganska intressant att Radio Gotland redovisade för lyssnarna hur en rysk attack skulle se ut på Gotland. Lite som Operation Larvoknepet, att man beskriver lokala miljöer så folk förstår vad det handlar om. Det intressanta med det var ju att de gjorde det därför att det var utländska experter som hade skrivit i en finsk tidskrift om det ryska planeringen för Gotland. Det fick Radio Gotland att gå igång. Inte att du eller jag skrev på våra bloggar om att detta kommer att ske. Intressant. Då var det Gustav, sen Kasper och jag. Gustav. Ja, tack. Jag funderar lite på hur jag ska formulera frågan bara. Men det kommer väl under tiden. Försvarsberedningen, den senaste försvarsberedningen som lade fram sin rapport förra året, hade ju sin omvärldsanalys för 2013. Begrepp om flödesäkerhet, och det var cyber och det var allt möjligt. Som ju kanske inte är liksom så här, man tänker försvarsmakt eller liksom krig och så tänker man väl liksom mer robotar och militära uniformer. Förskjutningen av detta, kopplat också till att vi inte har ett civilt försvar längre, vore spännande att höra lite dina tankar kring vad du tycker man borde satsa på i det civila försvaret, kopplat också till flödesäkerhet och cyber. Ja, absolut. Det är ju inte antingen eller, utan jag uppfattar liksom att under 00-talet så har man gärna velat prata om de här nya hoten och sagt att ja, men de gamla hoten är förlegade. Det har liksom blivit en ursäkt för att inte att liksom skylla över brister inom det militära försvaret. Men det är ju inte liksom att det är mindre väsentligt, utan allting är en helhet. Så att utan att ha ett civilt försvar och ett, framförallt skulle jag säga, ett redundant och resilient samhälle, vi är ju väldigt sårbara i Sverige, så har man liksom inget försvar allmänt, utan det innebär att ett ganska litet hot egentligen får väldigt stora konsekvenser hos oss. Därför skulle det hotet eller den påtryckningen skulle kunna vara framgångsrik. Så jag vill definitivt se att man gör någonting åt det också och satsa på det. Och det är också intressant att notera att i det här så nämns ju inte en enda krona till i försvarsbeslutet om vad som ska gå till det civila försvaret. Pratar man cyber så är det någonting som det berör ju inte bara den militära sidan, utan berör ju samhället rent generellt. Försvarsmakten har den uppgiften att skydda försvarsmaktens resurser mot cyberangrepp, men inte det civila samhället, utan det ska ligga på andra myndigheter. Och det här skapar ju den problematiken att då måste man ju samordna alltihopa mycket mer. Och alla vet ju det, att ett delat ansvar, det ökar risken för att saker och ting ska ramla mellan stolarna. Därmed säger jag inte att försvarsmakten ska ta ansvar för cyberförsvar rent generellt, utan det är liksom bara peka på att risken för friktioner ökar. Sen finns ju det här vad vi kallar för gråzonsproblematiken också i debatten, som Ryssland utnyttjar då på Krim på ett sätt, genom att man skickar dit då förband som inte har några insignier och säger att nej, men det är inte våra förband. Det är varken fred och det är inte heller krig. Svensk lagstiftning är uppbyggd på att antingen är det fred eller också är det krig. Är det fred så då agerar polisen. Eventuellt om det handlar om terrorbrott så kan man göra det med stöd av försvarsmakten under polisiärt befäl. Eller är det krig så agerar då försvarsmakten. Gissa om någon som skulle vilja göra någonting mot Sverige kommer att agera i den här gråzonen där vi har liksom
problem med lagstödet. Och det visar ju på då att vi måste titta på det här området lite mera, i min uppfattning. Att kolla lagstiftningen, framförallt så behöver man ju öva det här också. Prova det liksom, inte bara att man sitter några stycken i ett skrivbord och diskuterar vad skulle kunna hända och sånt där, utan att man liksom genomför några större scenarier. Och tyvärr har vi haft en terrorlagstiftning sedan 2006, men antalet övningar mellan polisen och försvarsmakten, de är väldigt lätt räknade. Det går ju tillbaka på den gamla lagstiftningen som förbjöd insats av militärtrupp. Minns Ådalen. Ja. Bara en snabb följdfråga. Ja. Jag tycker det är rätt väg att gå, för att det är så stort område, det betyder så pass mycket i vårt samhälle egentligen. Och sen kan man ju diskutera när vi ska skaffa oss en offensiv förmåga också inom cyber, för det, du kan åstadkomma väldigt, väldigt mycket över väldigt stora avstånd med väldigt liten insats egentligen på cyberområdet. Problemet blir det att i och med att du kan skapa så stora konsekvenser, så betraktar vissa länder då, till exempel Ryssland, det som massförstörelsevapen och förbehåller sig då rätten att svara med massförstörelsevapen. Och där, man kan säga så här också om de här andra hoten, att anledningen till att det kommer fram andra medel, som till exempel det här att man agerar i gråzonen, det är att man redan har en förmåga på det konventionella området. Det är som om man spelar fotboll eller hockey eller sånt där, det är ingen som försöker anfalla upp i mitten rent generellt, eftersom där är det mest spel, utan man försöker göra det längs någon kant då, och komma framåt. Och det är samma sak här, fast det behöver inte vara rent fysiskt på marken, utan det kan ju vara konceptuellt eller också uppe i luften eller någonting sånt. Ser du på hans inställning till de forna sovjetstaterna, kanske främst kring Östersjön? Och har han, tror du, även en geopolitisk agenda i bakhuvudet? Och hur långt tror han vill, eller hur pass angeläget tror du det är för honom i detta läge när, EU, när Europa är så splittrat som det är? Vad han har för agenda, den frågan går ju inte att svara på, utan det går ju bara att konstatera att vi har inte samma agenda. Vi ser på världen helt olika, och det är fullt naturligt att vi kommer från olika kulturer och så vidare. Och han ser på världen på ett sätt och vi ser på ett annat sätt. Och våran bild av hur han ser på det är också färgad av hur vi ser på världen. Så det är väldigt svårt att uttala sig om det. Däremot kan man ju konstatera att han är väldigt skicklig på att utnyttja olika möjligheter och att spela ut intressen. Och en grej man kan ta med sig också som perspektiv är att hans maktbas, eller de som sitter runt omkring honom, han själv och de närmaste, de har bakgrunden liksom i säkerhetstjänsterna. De har utbildats för att förstå västsamhället och verka mot västsamhället, och har eventuellt också verkat då i väst. De har en bra förståelse helt enkelt. Tittar man på hur det är i västländer, så säg en politisk ledare som har motsvarande insyn i hur Ryssland fungerar. Jag kan tänka mig... Nej. Jag kan tänka mig att Angela Merkel har en bättre bild, för hon är uppvuxen i Östtyskland och pratar dessutom ryska. Jag tror inte man ska stirra sig blind på vart de är på väg någonstans. Jag tror inte Hitler till exempel visste vad han själv skulle 1939. Och det var definitivt ingen i västvärlden som visste vad Hitler skulle då, men det hindrade inte att man agerade i alla fall. Nu tror jag inte det blir något tredje världskrig. Det som oroar mig däremot är att Putin har ju målat in sig så pass mycket i ett hörn. Han har låst in sig nu mellan olika krafter. Han inte kan backa ut på något sätt utan att förlora ansiktet. Och min bild av Putin är att han har ju någon form av mål med sitt liv, precis som alla vi andra. Man tänker sig att när jag är så gammal, då ska jag uppnå ett följande i livet. Eller det här vill jag uppnå med mitt liv innan jag dör.
Putin har nu suttit sedan 2000, antingen som president eller som premiärminister, nu president igen. Det är val i Ryssland 2018. Han har möjlighet till ytterligare en sexårsperiod då. Han har en hälsa som förmodligen inte är helt i ordning, även om nu det är bara rykten som figurerar just nu. Han har en ekonomi som är på väg käpprätt åt skogen, när man uttryckte i december att från flera ryska ekonomiska håll att vi har nu resurser för 1,5 år till, sen är det slut. Hans popularitet är beroende både av vad han gör och sen hur det ryska samhället fungerar. Allting går liksom inte att lösa med repression. Och då hamnar vi någonstans i 2016, hösten, där så tar ekonomin slut. Och när ekonomin tar slut och man inte betalar ut pensioner, samhället liksom inte fungerar, då kommer det inte vara så populärt längre, oavsett vad man gör. Och vi har också då en amerikansk president som är den utrikespolitiskt svagaste på väldigt många år, vars förordnande går ut hösten 2016. Så att jag är bekymrad över att någonting kommer hända under den här perioden framåt. För han vill ju uppnå någonting. Han kommer liksom inte bara, ah, det gick inte bättre än så här. Jag kliver av och så sätter jag mig på en Bahamasö lite grann. Där han har köpt det. Precis. Absolut. Det där är ju den totala krigföringen och den allomfattande ansatsen liksom, där hela samhället är inblandat. Så det tycker jag. Och framförallt så har man ju den maktkoncentrationen också längst upp, så man kommer ut och använder alla de här medlen direkt. Och redan nu befinner vi oss i ett informationskrig. Tittar man på Gerasimov-doktrinen, hur man ser på krig där, så är ju informationskrig, det börjar ju liksom från dag ett. Från att man har liksom någon form av ideologisk konflikt så börjar det där. Sen kan ju spärs ju det där på längs vägen, och vårt demokratibistånd till exempel, det är fas 2 i Gerasimov-doktrinen, hur man ser på att krigföring genomförs modernt, där man tittar på arabiska våren och säger att det här är en krigföring liksom. Det är några intressen som betalar folk för att göra det här upproret och underblåser alltihopa, och det är precis så som man gjorde i Ukraina också. Och där är då som sagt demokratibiståndet en del av det. Om man tittar på med de andra ögonen. Och därmed, om det inte var någon... Ja, Frida tror jag hade en fråga. Frida. Om det är okej att jag ställer den. Ja. Jag undrar bara, hur gör vi för att få bra folk till försvaret? För att jag har varit på en del studiebesök och det man ofta lyfter är att vi rekryterar ju platserna, men de som kom hit är inte tillräckligt bra. Nej, det är ett väldigt stort problem. Vi har ett behov av 238 tror jag nya officerare per år, och för närvarande räcker budgeten bara till att utbilda 150, och vi har förra året 113 tror jag som började eller någonting sånt där. Och det är på grund av att det inte är tillräckligt många som söker och inte tillräckligt många som har rätt bakgrund och rätt kunskaper, rätt betyg och så vidare, rätt inställning. Jag tror man måste se över hur rekryteringen sker, och problemet är att komma ut och möta unga och skapa en förbindelse redan från början, för nu är värnplikten är borta, allt färre äldre kompisar har haft någon anknytning till Försvarsmakten. Förut har det varit så att man alltid känt någon äldre som har gjort värnplikten, utan det handlar om att försöka få unga mer intresserade av Försvarsmakten tidigare, tror jag. Men det handlar ju också om hur man ta hand om de som väl är inne i organisationen så att de blir ambassadörer. Nu är det ju väldigt många som slutar på grund av att man upplever att det finns ingen karriärväg, man har inte en löneutveckling, man får inte arbetsuppgifter i längden då som motiverar tillräckligt mycket. Plus att man då som till exempel soldat ska viga upp till 8 år av sitt liv, eller upp till 12 år till och med, av sitt liv i den liksom viktigaste åldern när man ska bygga någon grund för framtiden. Med kanske alldeles för låg lön. Så att jag har inga bra svar, men jag tycker att det är ett stort problem, och framförallt så ser jag det som ett problem att
rekryteringen blir så skev. Tittar jag på mitt eget yrke som stridspilot så har vi en enda kvinna i Sverige som har blivit stridspilot. Förenade Arabemiraten har 3 stycken sedan 2009. Så det säger någonting. Med detta tänkvärda ord så tackar vi. Tack så mycket.